Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi titta närmare på vad man bör tänka på vid byte alternativt nymontage utav en lastarventil. Och den här filmen, den har jag producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och nu gäller följande. För att det ska bli rätt och för att man ska undvika problem så är det ju av stor vikt att man köper rätt ventil. Och det gör man genom att ta reda på lite saker. Till att börja med vilken typ av hydraulsystem man har på traktorn. Och då pratar man om 3 olika system. Och då kan man börja att prata om det traditionella rundpumpningssystemet. Och det fungerar ju precis som det låter. Så länge du inte aktiverar någon funktion så pumpas oljan bara runt så här. Sedan så har vi konstanttryckssystemet. Och det är också precis vad det låter som. Så länge att du har maskinen igång så har det ett konstant hydraultryck hela tiden. Och utöver de här 2 så har du ett variabelt system. Ett lastkännande system. Och där har vi en hydraulpump som arbetar i ett standby-läge så länge ingen funktion används. Men när du aktiverar en funktion, till exempel genom att dra en hydraulspak, då skickas det en signal via LS-ledningen till pumpen som talar om för pumpen att skicka på mer olja. Det är det lastkännande systemet. Och när du har tagit reda på vilket system du har så bör du även ta reda på vilket flöde du har. Och då räknar man liter per minut. Och flödet, det är viktigt att veta så att man får rätt ventil. Sätter du till exempel dit en för liten ventil, då kan man riskera att det blir varmgång i hydraulsystemet. Och det är verkligen någonting man inte vill ha. Och givetvis så har ju då Olsson Parts ventiler för alla de här 3 systemen. Och för er som har lite äldre traktorer så kan det även vara bra att ha koll på om man har enkelverkande eller dubbelverkande lyftcylindrar på lastaren. Och har man en ventil man ska byta ut, då kan man med fördel märka upp hydraulledningarna så spar man lite tid. Man bör även rengöra ventilen ordentligt på utsidan. Och det är för att undvika föroreningar i hydraulsystemet. Och innan man sen börjar demontera så bör man se till att lastaren är i botten och att systemet är trycklöst. Ja, dels rent säkerhetsmässigt, men sen är det ju ganska skönt att slippa bli duschad i hydraulolja. Fråga mig, jag vet allt om hur det är. Och nu sätter vi fart. Trycklöst.
Så, nu sitter det nya ventilpaketet precis där det ska. Och nu är det dags att ansluta hydraulslang. Och nu vill jag passa på att prata om rundpumpning. För om man har ett sådant system så är det ganska vanligt att jordbrukslyften är seriekopplad med lastarventilen. Det vill säga att den får sin olja härifrån. Oljan ifrån pumpen kommer först hit och sedan vidare. Och om så är fallet, då behöver man en seriekopplingsnippel. Och den ansluter man på T-porten. T som är tank. Och där ansluter man ju då ledningen som ska till jordbrukslyften. Och på tal om T-porten, det är ju då alltså returoljan som kommer där. Så vill jag passa på att tala om vikten av fri retur. Om man tänker sig att man har lastaren upphissad och så sänker man den väldigt fort. Då ska ju all den oljan som har varit i cylindrarna passera här igenom. Och har man då en underdimensionerad returledning eller att den är förträngd på något vis, då letar ju det returtrycket sig vidare någon annanstans. Och då kan man få väldigt märkliga fenomen i hydraulsystemet. Och på tal om förträngning, så en sak som även kan förtränga ett hydraulsystem, det är ju sådana här snabbkopplingar. Det händer att de havererar inuti. Och då kan man få sådana här konstiga saker. Och ett sätt för att ta reda på om man misstänker att det är så, det är att man känner på ventilen samtidigt som någon kör hydraulsystemet. Känner man att det blir varmt någonstans, då kan man misstänka att man har en förträngning där. Ja. Nu skruvar jag dit de här slangarna. Och de här snabbkopplingarna är ju då rengjord inuti. För det är även väldigt viktigt. Så fort att det är gjort så ska vi sätta dit spak och vajrar. Och den gamla spaken, den har jag redan tagit bort. Så ni ska slippa vänta. Då så. Nu sitter vajrarna fast i spakenheten. Och nu ska de fästas i ventilen och sedan justeras in. Och när man justerar in dem, då kan man med fördel använda sig av den här spärren. Som spärrar spaken i neutralläge. Och den här är ju tänkt att fungera som säkerhet. När du till exempel hoppar in och ut ur traktorn så du inte kommer åt spaken och det händer någonting oönskat. Och på tal om vajrar. Så när man drar vajrarna så ska man ju undvika skarpa veck på dem. Utan fina böjar så att de går lätt och fint. Nu ska jag bara skruva fast spaken så ses vi vid lastarventilen. Nu är vajrarna monterade och klar. Och nu ska det bara finjusteras. Och med spaken i låst läge så kan man känna så här att man kan röra det med fingrarna. Och då är det här i ledigt läge. Och då drar man åt muttrarna. Och när det är gjort, då ska vi hoppa in i traktorn och kolla om vi har gjort rätt.
Nu så ska vi dra ur spärren och känna på spaken. Och det känns bra. Och någonting man måste se till, det är att man får flytläge i sänkläge. Och flytläge, det är ju då att lastaren är tänkt att bli trycklös upp och ner. Så att lastaren följer marken. Och det läget bör man ha längst fram när man sänker lastaren. Har man det bak till, det är totalt livsfarligt. För då hissar man lastaren och så kanske man drar lite till och då ramlar den rätt ner. Så viktigt att man får flytläge framåt när lastaren går ner. Och har man inte det, då får man koppla om. Och så kan man få vända på spakhuset också för att få det rätt. Nu är det dags att starta och kolla så att det fungerar. Och då är det ju väldigt bra om man har någon med sig som kan kolla så att det inte är några oljeläckage. För det vill vi inte ha. Jodå, det fungerar. Och den går åt rätt håll också. Och nu ska vi testa flytläge. Ni hör, där belastas hydraulsystemet. Och så trycker den ända fram nu. Där släppte den. Säkerhet, det är viktigt. Jag tror att det var allt för den här gången. Och jag önskar ju nu er lycka till med att montera er nya ventil. Och har ni några frågor så finns det ju en väldigt trevlig kundtjänst hos Olsson Parts. Vi ses vidare i nästa film. Tack och hej.